Jag ska in i Afrikas djungel. Och här lever vilda schimpanser som jag ska försöka möta upp och fotografera. Testa fotografering. Problemet är, jag kan ingenting om fotografering. Ja, du har linflagg. Åh nej, det är det här som händer när jag blir nervös. Naturfotografer har utan tvekan ett av världens coolaste jobb. De spenderar stora delar av sin tid ute i vildmarken i jakt på det där magiska ögonblicket. Och det här, det är någonting som jag alltid velat testa. Men jag har alltid undrat, hur kommer de så nära de vilda djuren? 19 av 20 gånger så ser man ingenting. Ska jag sänka förväntningarna redan nu? Ja, för fan. Du får njuta av allt. Det här är Olle Nilsson och han sa upp sig från sitt vanliga jobb för att fota Sveriges vilddjur. Och det har gjort honom till Sveriges mest följda naturfotograf. Och nu ska han visa mig hur jag ska göra. Den här ska du få testa. Det här är roliga grejer. Så det är en liten jacka liksom. Jag tycker du får ta på den. Care package, okej. Tog du vägen? Lägg av. För att ens komma nära de vilda djuren så är det viktigaste att man smälter in och inte skrämmer djuren. Det känns läskigt att ha på sig när, för man tänker så här, om djuren inte vet och råkar stöta på en och så skrämmer man djuret och så pang blir man attackerad. Efter att ha vandrat en bit in i skogen fångade någonting min uppmärksamhet. Blåbär. De är bra. Det är gratis också. Det gillar vi. Det är dyrt på Coop alltså. Fan, 80 spänn. Köper du blåbär på Coop? Jag brukar göra det. Nej. Här har vi en myr. Ja, Och det gillar vi. okej. Ja. Så jag tänker vi kan ju sätta dig här någonstans. En myr är jäkligt bra för där, alltså typ nattetid och även skymning och gryning och sådär så jagar ugglor och det kan liksom passera varg, det kan passera älg. Alltså det mesta djur liksom passerar här. Och då spanar jag lite med den här då. Exakt. Ta bort linslagen. För att öka sina chanser att stöta på vilddjur så gäller det att man har ordentligt tålamod. Har man riktigt tur så fångar man ett magiskt ögonblick. Den är precis framme. Ja, den är jättenära. Alltså så söt. Jag behöver en rejäl utmaning om jag ska klara av att fotografera de vilda schimpanserna i djungeln. Så nu ska jag försöka hitta och fotografera Sveriges största rovdjur. Vad är sannolikheten att vi kommer... Sannolikheten är väl ungefär 70%. det är så. Den var ju bra. Jag har tagit mig hit till Gävle för här har vi störst chans att se brunbjörnen. Här är lappor. En av mina favoriter. Och där har vi... Järven. Det finns mer i de svenska skogarna än vad man tror. Ett quiz. Okej, kör. Vad är det här då? Vad är det här för fågel? Det där, det är ju såklart den här som man kallar... En påfågel tänker du på? Det är inte, det är en kampong. Det där är en slags sparv. Nej, det ser ut som att vara en tornfalk det där. Okej. Ja. Nej, nästan. Vad tror vi då? Jag fick ju upp förhoppningarna. Skål på den, va? Skål på den. Det här är Sara och hon är också naturfotograf. Idag driver hon Wild Nordic som hjälper folk från hela världen att se Sveriges vilddjur. Hon har byggt ett litet gömsle i skogen som vi kommer få gömma oss i. Nu är vi i björnriket. Brunbjörnen gör allt för att undvika människor. Och de har 500 gånger bättre luktsinne än hundar. Så de håller sig på ordentligt avstånd och de flesta kommer aldrig se en svensk brunbjörn i det vilda. Men det är tur, för brunbjörnen är Sveriges största rovdjur och blir upp till 700 kilo. Samtidigt springer de snabbare än superidrottarna i de olympiska spelen. Nu ska jag in i ett gömsle och här måste jag sitta en hel dag. Helt knäpptyst. Det här gömslet är byggt i ett område där många brunbjörnar passerar. Har vi tur blir vi omringade av brunbjörnar. Har vi otur försöker de ta sig in. Det enda som skiljer oss och vildmarken är de här tygbitarna. Och det är här kameran ska sticka ut. Olle berättar att man måste vara extremt försiktig med hur man rör kameran. Om en ekorre ser rörelsen kan den bli rädd och hoppa iväg. Hoppar ekorren iväg så signalerar den för fåglarna runt omkring att det finns något farligt i närheten. Och om fåglarna håller sig borta, då vet björnen att det här området det är suspekt. Så det gäller att placera sig rätt från början och jag hoppas att jag valt rätt vinkel. Det var björnen.
Den är hemlig då. Jag tror att det där är ungen. Jag är inte säker. Ja, det där är vuxen. Det där är vuxen. Ja, den är inkicken man får av att liksom, det är en björn. Och sen så här, misslyckas inte nu med kameran. Ha alla rätt inställningar, sätt det här nu. Och sen när du liksom klickar av, kollar på bilden och ser att den är skarp. Då fångas den känslan. Det är just den känslan man är ute efter. Mitt mål är ju att åka till Afrika och fotografera schimpanserna. Men jag vill inte komma hem tomhänt eller ha en halvkass bild att visa upp. Jag har ett mål. Ja. Hur gör jag? Alltså research. Kolla upp djuret. Vad gillar den att göra? Eller vad äter den? Hur är deras dygnsrytm? Den kommer ju inte anpassa sig efter dig. Alltså, så här, han vill ha fota. Jag ställer väl upp då. Jag måste gå och utbilda mig. Ja. Innan jag åker. Du har övertygat mig. Kör. Olle trodde att jag skämtade. Men jag vill ta en bild som får folk att tappa hakan. Och därför måste jag lära mig allt jag kan om djurens beteende. Jag har hittat en hemsida som heter edx.org. Jag kan inte fatta att det är sant. Det är tydligen en hemsida där man kan plugga på sin egna takt. MIT är ju världens bästa universitet. Tänk om jag går ut den här kursen och bara, jag har studerat på MIT, man. I'm Dr. Juichi Yamagiwa, President of Kyoto University. I would like to introduce you to Rhinotaurus. För att förbereda mig inför djungeln i Afrika så åker jag till Sveriges största inomhusregnskog och passar på att träna medans jag pluggar. Tror ni att jag kommer tillbaka levande? Men ska du vara där bland schimpanser någonting här? Ja. Ja, nej, jag blir lite... nej. Va? Det är lite farligt med schimpanser. De är ju jättefarliga. Ja. Att jag hade blivit naturfotograf eller ingenjör. Ingenjör. Där inne ska det finnas en regnskog. Här kan jag träna i den miljön som jag kommer att vara i och samtidigt kan min familj ge sina ärliga åsikter på mina bilder. Ja, det är lite pinsamt att vara den enda med en sån här seriös kamera här när alla bara går runt och ska liksom njuta av upplevelsen. Det ser så fett seriöst ut. Så en riktig turist tror att om någon kommer fram ska jag börja prata engelska så att jag tror att jag bara är här för att bli köpt. Nej, du ljuger. Det här är på riktigt. På riktigt? Ja. Du ljuger. Ja. Fy fan vad dåligt. Dåligt? Skitdåligt. Nej, men jag uppskattar ärliga åsikter. Det där var det bästa jag kunde göra, jag fick panik. Nu vet jag vad jag måste träna på. Gissa. Kolla, jag klarade det. Ja, snyggt. Alltså shit vad sjukt. Jag vet att många tycker att jag är galen som ska åka till Afrika för att fotografera schimpanser. Men jag är så fascinerad av det här. Och jag vill inte ångra mig och tänka att jag aldrig vågade testa på mitt drömyrke. Det här är bara för min sambos skull så att hon känner att jag kommer tillbaka levande. Jag ska åka till Rwanda och då tänkte jag behöver lite rekommendation vad jag behöver för skydd. Malariaprofylax, gula feber, epidemier med kolera kan förekomma. Sen är meningokockvaccin, turistdiarré, maten ska vara vällagad och nylagad så den ska inte ha varit varmhållen. Sådär, nu blev jag grundlurad av så kallade Big Pharma. Nu kan jag inte förbereda mig något mer. Nu måste jag kasta mig ut och lita på mina kunskaper. Nu kör vi! Cabin crew, prepare for landing, thank you. Wow! Alltså det är så jäkla fräscht här. Kanske för vi är nära flygplatsen, nära staden. Får se, vi ska inte dra några fasta till slutsatser. Jag tänker att jag ska göra något som jag absolut inte fick göra. I'm good. Is this a buffet? Ah, okay. Jag sa att jag ville ha potatis, men jag tror det blev sån misskommunikation. Det ser ut som banan. Nej, plantains. Aha, vad är det? Det är en slags banan typ. Wow. Bakr Reza. That's me. Yes, That's that's me. All right. Nice to meet you. Nice to meet you as well. I'm Elvis. And how far is it to... Because first we're going to go to the hotel, right? Right? How far is it? 7 hours drive. Det är inte som i Sverige med älgar liksom. Här är det elefanter som kan passera. Det är sjukt.
För att inte missa vår enda chans att se schimpanserna så måste vi övernatta precis intill djungeln så vi kan vakna tidigt på morgonen innan de har hunnit vakna och börjat röra på sig. 7 timmar alltså. Shit, hur mår du? Hur känns det i ryggen? Mina ben är helt knas. Vi är längst in i landet alltså. Det är så isolerat kan det inte bli. Security, we have armed and unarmed security guards. If you try to look through the window, far there is a forest that has a number of forest elephants that sometimes try to come around looking for food. So the easiest way of chasing them, in case they have come, they just shoot in air. Okay. So if you hear any shooting, please don't panic. Okay, nice. Vad kände du när han sa att det kan dyka upp elefanter här i området? Jag har ändå en ganska fin bild av elefanter. Alltså jag håller typ lite tummarna att det händer lite action. Wow. Shit. Wow. Är det här en arbetsplats för en naturfotograf eller? Det här tackar inte jag nej till som mitt kontor alltså. Hörde du det där? Det är dit in vi ska imorgon. In i djungeln och där kommer vi stöta på vilda schimpanser. För att inte riskera att skrämma bort schimpanserna när vi väl träffar dem så måste vi ha på oss kläder med naturliga färger så att vi smälter in i djungeln. Vi får inte härma schimpanserna. Det är en regel, för du vet inte vad de säger. Så vi kan faktiskt kommunicera med dem. Bosco. Pontus. Yes. So we're in the same group? Yeah. All right, nice to meet you. Move this side. All right. Ja, nu har vi mött upp vår grupp och vi ska iväg. Och han har en AK-47 på honom. Have you ever had an encounter where you had to use your firearm? Yes. Oh. And this only happens when we get into a herd of elephants. Oh. That so they want to charge to defend their young ones. Yes. Oh, that is called Tabana montana. Tabana montana. Or you can call it the testicle tree. Testicle tree. Can humans communicate with chimpanzees? We understand their language, but we've not communicated. So when they make some call, I will know what they mean. Oh. Yeah. Do you have some example? Yeah. Then, you know, there's trouble. We want to check this car crossing point. Oh shit, vad var det där? Vi är helt ensamma just nu. Testa fotografera lite. Ja, du har linkflagga. Åh nej, det är det här som händer när jag blir nervös. Okej, nu har vi masken på oss för vi ska gå och möta upp schimpanserna. Okay. All right. Where are they? Den är helt orädd. Den är precis framför mig. Pontus, den är precis framför oss här. Det här är helt magiskt. Att
den tillåter oss komma så här nära. Innan jag hann ta den här bilden som ska få folk att tappa hakan så gick schimpansen iväg. Men sen hände något magiskt. Hon satt och väntade på oss. Och sen när vi kom fram så började hon gå. Hon kollade bak sig. Typ så här, följ med mig. Melfri. Umekuta wa Melfri juu. Yeah, that's drunk. Yeah. Food. Better take the shots now because they're going to fly. Oh, wow. När vi kom tillbaks till lägret hände det sjukaste. Alfaschimpansen hade följt efter oss tillbaka till lägret. Jäklar. Tittar han på oss? Okej. All right. Han signalerar för oss nu att det där. Såg du det där? Ja. How was the experience? Wow, it was fantastic. amazing. It was amazing. Yes. There is no words to describe it. Oh, right. Yeah. Seriously. And one of the alpha male of this forest, he was walking towards us, just me and him. I got really scared. I almost ran away. Hej! Ja, hur gick det då? Hur var det? Alltså, det var helt sjukt. Vi fick se schimpanser. Wow. Nej. Jo. Wow. Shit, vad cool. Men jag tror det bästa är om jag visar. Jag får typ prestation. Va? För din skull. För nu har du gjort allt det här så jag vill bara att det ska bli bra. Så att man bara wow, jag tappade allt. Ja, faktiskt. Och jag bara, så det inte blir såhär. Var ärliga. Här har vi dem. Va? Wow. Va? Nej, det ljuger. Det här är inte det. Man ser ju inte ens vad det är. Det här är dem. Nej. Det här är det. Ja, alltså det är bara vissa som är lite suddiga. Vi bara fortsätter försöka. Alltså, helt ärligt, vi hade värsta lägena att fota. Men ingen av bilderna blev bra. Jag har en annan bild här. Nästan riktigt. Så vet han att han ger inte upp sådär. Wow, den! Du har fotat den här. Wow, kom och titta på apan. Wow. Det är väl inte en schimpans, det är en gorilla? Exakt. Ja. Och Johanna sa ja. Vad menas? Du har fotat gorillorna också. Hur mycket skulle du betala för den här? Det är mig, jag är så snål. Skulle aldrig betala. Hur mycket? Om du säger ett pris, hur mycket för den här bilden? 50. Max 50 kronor. Oj, du har åkt hela vägen ner. Och ska Vilken säga förlust. det inte på. Hur tjänar naturfotografer pengar? Jag fick till slut en riktigt bra bild som jag är nöjd över. Sen kanske inte det räcker för att vara ett proffs. Men nu har jag testat på något jag alltid velat prova. Och det blev en upplevelse jag aldrig kommer glömma.